Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Och vad jag tror, potentiellt, utan att veta någonting om innehållet, att det här kan vara en utav toppkalendrarna i år. Kix har äntligen, efter alla dessa år, lyssnat på vad vi vill. De har släppt 2 stycken kalendrar i år. Jag tror att de kostar lika mycket. Jag har fått de här utskickade utav Kix i förtid, men det här är såklart ingenting sponsrat. Och det är en med makeup, och i den andra videon som är blå så kommer det en med bara typ hudvård. Och jag är så taggad. På baksidan så står det vad det är i den. Jag har försökt att inte titta, men jag har såklart råkat känna igen något. Men det här kan potentiellt bli riktigt, riktigt bra. För det första så är den här så himla fin. Den är inte direkt billig, men värdet ska vara riktigt grymt. Och det är inte bara från Kix egna märken, även om jag räknar med att de kommer vara överrepresenterade, utan det är också mycket andra välkända märken. Så jag är supertaggad. Jag kommer länka den här när den väl börjar säljas. Jag kommer också lägga en reklamlänk nedanför och på min Instagram story. Om du är sugen på att handla den här, glöm inte bort att gå via mina länkar. Glöm inte bort att jag ska köpa 100 adventskalendrar i år. I need your support. Och jag kommer också tävla ut en sån här kalender i den här videon. Och alla detaljer angående det hamnar nere i beskrivningen. Jag kommer också tävla ut makeup eller hudvårdskalendern, och de köper jag själv för mina egna pengar. Så de kommer ni kunna vinna. Och som sagt, kika ner i beskrivningen om det. Det är superenkla regler. Det är verkligen, det går på en sekund. Men nu tycker jag att vi hoppar rakt in i dagens adventskalender, som är Kix makeup. Och jag börjar, det spelar roll vilken ordning det här kommer upp på kanalen, men jag börjar att öppna sminket, för ni känner mig. I'm very excited. Supervacker kalender alltså. Nu ser ni kanske inte allting, men jag hoppas att ni... Nu ska jag vända upp den lite. Ska jag ha den lite stående så kanske. Okej, okay. Där är 3. 12, 5, 1, 4, 2, 1. En liten guldig låda. Vi har någonting full size. Oh my god, vi börjar så bra. Jag kommer att stoppa tillbaka den här. Men snälla, första luckan, Marietta, behöver du verkligen tappa något på första jävla luckan? Vem är jag ens? Okej, okay. I första luckan så har vi High Impact Mascara ifrån Clinique. Och det här är alltså en full storlek mascara i svart från märket Clinique. En av deras bästa produkter tycker jag. Punkt slut, jag tycker att den är skitbra. Jag testar en annan Clinique mascara just nu. Här är den, den ser ut så här, den heter Chubby Lash. Men jag föredrar fortfarande High Impact Mascara. Den här är skitnice. Volym, separerar, väldigt basic mascara som funkar galet bra. Vi börjar starkt med den full size. Kom igen Kix, I believe in you. Alltså jag tror verkligen, nu har de gjort en hel satsning på kalendern. Det här måste bli bra, jag har så himla höga förväntningar. I lucka nummer 2, som är enorm, så är det en pencil! Och det är tur för dem att jag älskar Flair. Och har ni inte testat Flair, så borde ni göra det. Det här är Flairs 103 Precision Powder Brush. Jag har en sån här, jag har flera såna här. Jag tycker att det är en av deras bästa. Den är perfekt till rouge, bronzer, man kan sätta med puder. Det går till och med att highlighta med den. Riktigt bra all around pensel. Älskar det. Jag misstänkte att det skulle vara lite verktyg, eftersom Kix, eller egentligen koncernen som äger Kix, Åhléns etc, de äger ju Flair. Så jättekul, jag älskar Flairs produkter. Alltså verkligen, det är verkligen en av vår tids bästa sminkborstar, verkligen. De är jättesnygga, de är bra former och de är relativt billiga. Så skitbra. Så bra, okej, det här börjar bra. Gud, vi har redan filmat i flera minuter och jag har inte ens kommit någonstans. Vi har ett nail polish i lucka nummer 3. Och det intresserar ju inte mig super mycket, eftersom jag har build nails. Men det är ett fint rött essig nagellack. Och det här är 5 ml, så det är inte riktigt full size, men det är absolut inte prov på något sätt. Färgen heter Really Red, och det är It is very red. Den skulle ha hetat Very Red. Väldigt fin, intresserar inte mig så mycket, så vi kan fortsätta. Men jätte, jättefin. Lucka nummer 4. Åh, från Beauty Act, som också ägs då utav koncernen som äger Kix numera,
så är det ett High Impact Lip Gloss i färgen Instant Pink. Jag vet inte om jag har Instant Pink, det här är mina två som jag använder mest just nu. Det är Perfectly Calm och Feeling Peachy. Den är liksom lite mörkare än det. Tycker det är kul att de inte slänger in ett jätteljust läppglans, för det gör ju verkligen att det passar fler hudtoner om de är lite mörkare liksom. Alla kan ju ha ett mörkare läppglans, men alla kan inte ha ett ljusare läppglans om ni förstår. Eller kan och kan, men ja, superfin, lite mörkare färg inför, absolut inte mörk, men lite finare, eller lite mörkare inför hösten. Oh, det här börjar så bra! I'm so excited, det här är en sån kalender som ni verkligen vill vinna om inte annat, hörni. I nästa lucka som är lucka nummer 5, nämen, där har vi Smashbox. Och ifrån Smashbox så har vi deras Photo Finish, Smooth och Blur. Det här är alltså Smashbox halvstorlek, de här går att köpa i den här storleken tror jag. Den här kommer räcka sjukt länge, men det här är deras originalprimer. Jag tycker personligen som makeupartist som har sminkat en hel del, så tycker jag att den här primern passar bättre om man är lite oljigare eller har väldigt mycket textur men inte vill använda en pore filler för att det pilar lite och så. Supertrevlig, man blir väldigt len. Väldigt väldigt bra också om du är väldigt känslig, för då lägger sig silikonerna lite som ett skyddande lager mot yttre påverkan eller smink som du kan vara känslig mot. Really good primer. Det är ärligt talat en utav Smashbox absolut bästa produkter. Så 12 ml halvstorlek, lyrigt bra. 5 eller vad det är? 6. Jag älskar utformningen på den här kalendern. You'll never know what's inside. Oh, det här har jag aldrig testat någon gång. Vi har lite mer Beauty Act och det är deras contour och fill lip liner i All In Nude. Och oh my god, it's so pretty. Här kommer jag 100% att ta kvar. Det här är typ min perfekta. Det här är min perfekta nude. I'm alltså hittills. Den senaste kalendern som jag spelade in innan det här var ASOS. Och jag ska inte spoila den någonting, men jag trodde den var bäst hittills. Never mind. Never mind. This is amazeballs. Kom igen, fortsätt. Låt måtte det fortsätta vara så här bra. I lucka nummer 7. Wow. Gud, jag är så exalterad så jag kan liksom inte ens. I can't behave. I lucka har vi ett nagellack och det är väl inte så konstigt. Även Atelier Rouge äger koncernen som äger Kix. Jag kommer, anledningen till att jag säger koncernen är för att jag kommer inte ihåg vad den heter. Det här är i alla fall Atelier Rouge i en helt fantastisk färg som heter French Affair. Och jag, den korta, jag, ungefär ett år under pandemin när det var som värst så har jag inte varit och gjort naglar. Och då har jag målat ganska mycket nagellack liksom. Och Atelier Rouge är ett av mina favoriter. Är det någonting som jag brukar spara nu när jag har rensat ut lite grann för att jag gör naglar igen och antagligen kommer fortsätta med det, så är det de här. De är superfina, håller jättebra och till en jättebra prislapp. Super nice. Och de har så mycket härliga verktyg som annars inte är så jättelätt tillgängliga. So I really like that. Good job. 8, nu får det gärna inte vara någon mer nagelgrejer, det kommer säkert vara det, men gärna inte för min del. I locka nummer 8 så har vi Beauty Act Fixing Fiber Brow Mascara. Och jag antar att det är clear eller? Men det står inte, så att, jo, clear på locket stod det. Superbra, jag har den här i två färger sedan tidigare. Älskar, om ni undrar vad jag tycker om Beauty Act grejerna, så har jag flera videor på kanalen där jag testar Beauty Act, alltså ett fullt ansikte med Beauty Act med alla nyheterna. Det är dags för en sån snart igen, jag har bara inte kommit dit. Och det kanske inte blir först efter kalendrarna. Men den här är löjligt bra. Superbra om man har också lite tunna bryn och vill ha mycket volym i bryna. Även den genomskinliga är nice. 9. Här är ju i alla fall så nice kalender hittills. I'm very excited. Nej. Did we? We really did. Okej, okay. They went there. Vi har fått ett fullstorlek LH Cosmetics, alltså Linda Hallberg Cosmetics, deras Fantastic i Bullseye. Jag har den här och den här är bara så fin. Kolla den här. Det här är inte ett fulltäckande läppstift, utan det här är en sheer formula som är sjukt bekväm att ha. Pink Opal i det här är ett av mina mest använda läppstift ever, alltså vi snackar någonsin, om ingen förstod engelska då, för ever betyder ju någonsin då. Idiot, men snälla gå in i kartongen igen, varför är inte kartongen designade för att stanna i kartongen, eller gå tillbaka i kartongen, provocerande, jag skiter i det, skitbra läppstift, så himla roligt, oh, det är så bra mix hittills, vad var du ens för nummer, jag har ingen aning.
Det var väl inte det jag öppnade? 10 ska vi öppna nu. Jo, det var det då. Lite större kartong igen. Ja, ah, jag visste att det skulle vara något mer nagel. Det här är nageloljan då. Och det är faktiskt någonting som jag själv tycker är jätteviktigt. Att ta hand om nagelbanden, vare sig du har byggda naglar eller inte. Och det här är då Atelier Rouge, deras nagelolja. Vilket är fantastiskt. Den här är fantastisk. Och ja, det var i alla fall inte ett naglar till. Jag vet inte vad jag ska säga. Nagelolja är bra. Jag är glad att få det. Så det tror jag blir bra. I lucka nummer 11 så har vi fått en... Oh! Den här stod jag tittade på när jag var på Kixen en dag. Och så köpte jag den inte. Gud, vad är oddsen? Det här är Beauty Acts Microblading Brow Brush. Och det är en väldigt, väldigt tunn brynpensel. Ni kommer aldrig se det här. Men den har som små jack i sig som man kan flicka in. Jag tror att den här skulle vara... Och en helt fantastisk spoolie. Den ser inte ut som en vilken spoolie som helst, liksom. 208 Microblading Brow Brush. Den här kommer jag 100% att ha kvar. Perfekt för att flicka i puder i brynen, tror jag. I love that. Gud vad roligt att de inte bara skickade med penslar från Flair heller. För Beauty Act har ju då obviously super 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 bra produkter. 13. I lucka nummer 13 så har vi en pensel till. De hade inte behövt lägga dem i rad, men det gör mig ingenting. Det här är också en av mina mest använda från Flair. Det här är deras 403. Det är en liten blending brush som är perfekt för att blända lite eller under ögat och så. Really nice. Som sagt, jag älskar kvaliteten på penslarna. Så, I like that. Jag förväntade mig ganska mycket penslar. Och det gillar jag. Jag älskar penslar. Så jag förväntar mig det eftersom de äger flera märken som gör penslar. I lucka nummer 14. Så har vi... Oj, den har inte jag testat heller, tror jag. Undrar om den här är ny. Det här är Precision Stylo Liner i Matte Black ifrån Beauty Act. Det här är alltså en... penna, en flickpenna, alltså en eyelinerpenna som man kan göra eyeliner med, och den är matt. Det är det bästa. Jag har inte testat den här, tror jag, men den här ska jag också definitivt testa. Den här kalendern blir inte mycket kvar över till någon annan, för att jag ska ha allting kvar tydligen. I don't understand. Låt oss ta lucka nummer 15. Gud, vi har liksom 10 luckor kvar, hörni. Den där får inte jag ut. Den sitter kvar, jag grä... Ohoho! Sorry, jag blev distraherad. Jag ska bara kolla så att det inte är någon mer. Ibland är det ju det. Men den satt fast där borta. I nästa så är det Urban Decay's All Nighter Setting Spray. Och då tänker ni, varför får vi bebisstorleken? Men de här storlekarna är den bästa storleken. 30 ml, fenomenalt. Bästa setting sprayen du kan få. Fenomenalt, fenomenalt, fenomenalt. Det finns inget bättre. Den här får allt smink att hålla. Alltid. Så jävla nice, alltså jag är löjligt taggad. I lucka nummer 16. Så har vi, nej, inget mer naglack. Det gör mig lite ledsen ändå. Det här är i alla fall olika typer av produkter. Men det här är Strengthening Base Coat. Kommer ett topcoat också så blir jag faktiskt lite sur. Det vill jag inte ha ett. Superkul, base coat ändå. Det är ju bra, alltså det här är inte... Det är bara 4 luckor som har varit naglack. Men jag vill ha more makeup. More makeup. 17 måste det vara, det måste väl ha varit 16 det där. En brush till ifrån... Beauty Act. Och det här var då i lucka 17. Åh, oh, det här är också en som inte jag har. Det här är Beauty Acts Correcting Concealer Brush. Jag satt precis och funderade på, den är jättemjuk. Jag undrar hur den här är att lägga cut crease med. That's all I think about when I see this. De här känns alltid så lyxiga. Jag har en pensel från Beauty Act som är bättre än alla penslar i hela min kollektion. Och det är den här, den heter Sculpting... Bulky Powder Brush. Nu är den här skiten så jag ska inte använda på ansiktet. Den här är bara så bra. Jag använder den till allting. Till bronzer, till puder, till... Ah, den här är så bra. I love it. Så att jag vet att kvaliteten är skitbra. 18, den har vi här nere. I lucka nummer 18 så har vi en mascara. Det är i alla fall 2 full-size mascaror. Det får de ju fan poäng för. Det här är Daring Impact Mascara ifrån... Beauty Act. Den här fick jag, tror jag, när Beauty Act lanserades. Men jag testade den inte då, för då brydde jag mig inte så mycket om mascara. Men nu när mina fransar har växt ut lite mer så tycker jag att det är roligare. Så det är kul. Ändå rolig produkt att få. Mascara går ju de flesta som gillar smink och skönhet och så igenom ganska ofta. I lucka nummer 19 så är det ett prov på Buxoms Lip Products. Det här är Buxoms Full On Plumping Lip Cream. Det är den minsta jag sett. Det är ett så litet, är det Dolly eller? Det brukar alltid vara Dolly. Det är deras bästsäljare, den är jättefin. Nej, White Russian var det.
super super fin, men lite tråkigt. Lite sample om jag måste vara den som är den, men jättefin. 20, där har vi en beauty blender och det här är beauty acts. Nej, det här är flares och den är jättetrevlig. Jag har flera såna här och de är jättebra. Onödigt stor kartong för en beauty blender eller? Eller för en beauty sponge, men kul. Mycket verktyg i den här och det tror jag verkligen att många av er kommer tycka om. Så I'm not mad about that. 21, här är det två saker. I love it when it's two of them. I love stuff. Där har vi från Laura Mercier så har vi fått ett translucent loose setting powder och en caviar stick i, nej, Velour Extreme Matte Lipstick i också en röd. Och det betyder att vi har fått, det var inte så farligt, två röda läppprodukter och det är väldigt olika. Translucent loose setting powder kommer många av er älska, personligen så är det inte ett favorit hos mig. Men väldigt, väldigt populärt, älskar den här förpackningen dock, så gulligt. I must say I like it. 22. I lucka nummer 22. Ah, det är någonting mer från Beauty Act. It's a cream of some kind. It is instant blur primer. Why did they have to do the blurring one? När vi har fått, av alla saker de hade kunnat stoppa i då, en primer. De har ju andra, oljeprimern och återfuktande primer etc. Behövde man göra samma typ av primer som för smakebox? För oss då som är lite för torra för sådana. Det blir lite tråkigt, men jättekul med full size primer. Det är den bästa complexion produkten egentligen att ge bort. För att det passar ju alla hudtyper. But I'm just saying. Lucka nummer 23. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Det går sådär nu. Åh nej, nu ramlar hela kalendern. Nu har jag gett upp. Oh, there's a perfume. It's a beautiful one. Det är Black Opium från YSL. En liten perfume och det är 7,5 ml. Snygg förpackning. I like me some Black Opium. Och så är det sista nu då, kom igen, ögonskugga. I need eyeshadow. Yeah, we got eyeshadow. Kom igen. Oh, I already have this. Det här är Nude Mania Eyeshadow Quad. Och jag har den här, men den är så fin. Alltså de här är jättefina, jag har alla de här färgerna tror jag. Jag kanske saknar någon om de nya har släppts. Men det här är så fin, det är en bra balans mellan en lite mörkare brun, inte jättemörk, en ljusare beige och två jättefina skimmer. Så himla roligt ifrån Beauty Act. Alltså, riktigt bra kalender. Kan vara i topp, det är inte en given vinnare när jag öppnar den här. För att jag vet att det är många företag som har steppat upp sitt game, det har ju Kicks gjort i den här videon, eller i den här kalendern, så att det är inte så att de inte har gjort ett bra jobb. Men det är svårt att säga om det är vinnande. Jag gillar att de verkligen har lyckats bra med en bra mix. Vi har liksom, vi har lite mascara, vi har lite, ganska mycket läpp, ganska mycket verktyg. Men det här är sånt som funkar för alla, alla hudtoner etc. Det är ingenting som är bestämt utifrån, du vet, rougefärg, highlighterfärg och sånt. Och det gillar jag. Det tycker jag att de har, det tror jag att de har tänkt på och jag tycker att de har valt produkterna riktigt bra. Så Kicks får en stor fet tumme upp. Berätta jättegärna ner i kommentarsfältet vad du tyckte om den här kalendern. Och glöm inte bort att tävla om den. Som sagt, en av er, när kalendersäsongen är slut 20 november så kommer en av er att vinna det. Och glöm inte bort att kika på de andra typ 15 kalendrarna som är uppe vid det här laget. Så syns vi igen i min nästa video. Missa inte hudvårdskalendern nu från Kicks. För den tror jag kanske kan bli ännu bättre.